alla kunde välja prata med varann, även de man inte känner. Tänk om mötet gav oss lycka och att rädslorna försvann, och kanske fick vi nya vänner. Det finns så många tårar och saker att vara rädd för. Det finns så mycket vemod som försvinner om man öppnar. Med förväntan, lusten att få se solen lysa genom fönstret. Jag vill skratta mig berusad, bara i ett lyckorus, försöka bryta vardagsmönstret. Det finns så många tårar och saker.